Hallå i lagården och välkommen till Leffes himmabrännetest. Ja, detta är en liten julspecial. Och ja, i detta avsnittet så ska jag faktiskt ta och testa en grej som jag berättade om i julkalendern igår. Jag hoppas fan i mig att ni ser på den, för att det är roligt. Men i alla fall, Kent-Sven, den dumme fan, har börjat koga julglögg. Och jag tänkte, det där är ingenting man ska testa. Men så var det att mitt största fan, Lasse Alexandersson, han ville att jag skulle testa julglögg. Och ja, han har varit fan ena från grunden, alltså när jag började med detta skitet. Så att han är absolut det största fanet jag har. Och jag kan säga som att, ja okej, okay, jag tar och testar Kent-Svens glögg. Och den är här. Och jag har en liten kopp här, så jag ska sätta på mig min traditionella Leffes brännetestemössa, hemmabrännetest, skitsamma. Så att, ja, då tar vi den här. Skopar vi upp lite här. En baljan, så tar vi det traditionella lukteriet. Åh, oh, fy fan, vad fan var det? Fan, det sticks i näsan, det luktar ju som, jag vet inte fan. Ska jag dricka detta? Ja. Oden, ge mig styrka. För Skåne, tjuflöjt, nu tar vi den. Herre jävlar. Fan, vad det är för det där var inte friskt. Åh, fy fan. Jag får fan ringa till Kent-Sven. Där Kent-Sven, de kan fan inte sälja den där jävla julglöggen för dig. Nej, fy fan. Vad fan är det för skit att stoppa i den? Va? Ja, men du måste berätta dig, för det där var fan inte friskt. Var är du nu? Ja, men är du nu och säljer skiten nu? Folk tycker det är gott. Jag blev blaffnifflebi och de är ju fan rent sjuka i huvudet. Ja, nej. Ja, oh, fy fan, det går inte. Nej, du får fan i mig 7000 minuspoäng för den jävla soppan. Jag drar till helvete. Ja, nej. 7000 minuspoäng för den där. Jag vet inte fan vad det är för jävla kröjs han har slängt i den där. För det var fan i mig inte friskt. Jag och Torstein, vi på, jag var inne på blaffnifflen ut. Vi måste fan ta reda på vad det är för jävla skit han har hotat i den jävla soppan. För det var inte friskt. Ja. Vi hörs i ett annat avsnitt. Ha det bra så länge. Hej svejs.